Tjenare allsammans, det här är Draps HD och välkomna till min kanal. Idag ska vi lira lite mer moddad GTA. Som vanligt kör vi polis och jag tänkte köra motorcykelpolis den här gången faktiskt. Att sitta på en motorcykel. Vart är polisstationen? Här är polisstationen. Nu går vi on duty, som vanligt. Hela matcherna. Sådär då. Och jag märkte förra videon var jävligt dålig kvalitet på. Jag hoppas det är bättre kvalitet nu, jag är inte säker dock, men förhoppningsvis är det bättre kvalitet på både cam och kvaliteten på bilden. Ska vi se här. Då är vi sån här polis tycker jag. Och bara vara mail. Ja. Nej, vi har han. För fan, vi ska slips på oss när vi är ute och åker. Ta dem. Stora ska vara. Och den här snubben kan inte ha hjälm. Manligt. Jag tror det får bli han här igen alltså. För ska vara Vespos. Gear. Sen ska ha hjälmen på sig, den här hjälmen. Jag vet att det är skydd för ansiktet när har man typ på fotbollsmatcher och grejer. Men det får gå ändå. Och så ska vi välja polisbil. Nu är det inte så jäkla suddigt som det var en gång här tror jag. Jävlar. Vart är polismotorcykeln? Här har vi den. Extra. Vad är det för extra? Antenn! Men den ska vi fan ha. Nej, men vi får extra. Ja, det är antenner där. Okej, men de kör så. Så kör vi. Sådär, då har vi... Oj, lag. Har vi våran polismotorcykel här då? Så polis på allting, svensk. Då ska vi se, då ska vi egentligen... köra ut direkt. Kör lite trafikpolis, som vanligt, eller vehicle. Okej, vi tar det där larmet. Nu har jag fått ett tips om den här bilen. Det är inget larm. Han vet inte att jag är ute efter honom, så jag är inte sirena på någonting. Ska vi svänga där, det är grönt. Oj, inte så. Där. Så, det är grönt. Nej, jag körde fel. Olaglig utsväng. Olaglig utsväng. Jag skiter i fucking röjusen och allting. Alltså, jag bara kör. Det är GTA, vad fan. Oj. Har du paket? Har du... Jag skulle vilja ge dig en parkeringsböte, men... tyvärr kan jag inte göra det nu. Okej, är den här röda bilen här... kanske. Nej, det är han som drar där borta. Kör. Okej, det är den här bilen. Han sladdar lite där också, såg jag. Där har vi en kollega. Hallå. Okej, men då stoppar vi den här bilen. Han har inte på blå ljusen. Så är det rätt.
Frågan är om han kommer stanna här. Ja, det gör han. Mail, oh, jävlar. Nej, fan, jag klickar på fel knapp. Fuck. Oh, så där, stanna. Och sedan är det Ctrl-Q. Oj, oh, jävlar vad han körde in till kanten. Okej. Okay. Vad gör han? Oh, shit! Elpistolen, elpistolen. Aj, jag missade. Aj, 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 aj. Aj, jävlar. Jag dog. Fan vad dum huvudet jag är. Jag vet inte ens vad jag vet inte om jag skulle hämta förstärkning. Jag skulle påkalla förstärkning eller om jag skulle skjuta dem. Eller, ja, oh, jag vet inte, fan. Det var dåligt gjort. Det var riktigt dåligt gjort. Här är min kollega, hallå. Jag ser ut att vilja stoppa några. Okay, hallå? Vem stannar vi? Varför? Oh, jävla mycket poliser. Jäkla mycket poliser. Jaha, det här är min förstärkning. Ja, men vad fan. Okej, det var jävligt dåligt gjort. Okej, men vi fortsätter. Drug runners, de tar vi. Okej. Ser vi han på kartan här? Han befinner sig under den här bron. Om vi kör här. Här har jag. Två kollegor, hej hej. Som står och snackar med några där. Jag vet inte riktigt hur jag ska. Oj oj. Hur jag ska kunna nå dem där. Är de, kör de här nere alltså? Där nere kör de, ja. Oj, jävla, vilket hopp. Stanna bilen. Ska vi fråga vad fan han är ute och kör för? Ser vi, hallå? Nej, han sköt mig! Han sköt mig med e-pistol. Så där är en påkallad förstärkning. En förstärkning här från ögonen. Nu ska vi skjuta däcken på de här, om de inte stannar. Jäklar vad djupt han kör. Det där kommer inte gå. Till bilen. Ner på marken. Eller det där går ut med händerna. Ja, du behöver inte dränka dig själv. Okej, vi tar upp dig innan du drunknar här. Sådär då. Så får du hoppa in. Vänta här nu. Vilken knapp är det? Så där då, då hoppar du in i en bil där. Ja, vart är den andra snubben? Dog du? Är du död, vännen? Hon har drunknat, okej. Okay. Vi ringer en bärgningsbil. Så där. Så där då fortsätter vi då. Och sen nog. Jag blöt.
Ska vi ta honom? Till vi ska stanna honom. Ja, oh, han smiter. Fan valla, varför vill de inte samarbeta här? Aj, aj, shit! Fick döda föraren. Att de aldrig lär sig alltså. Att de aldrig lär sig. Fan, jag vill ju inte döda dem så här bara. Det är inte lika roligt. Vi ringer en... Oj, vi ringer en... You need to remove the driver first, okay? Tar vi ur drivern här och så ringer vi... Vi ringer en koromer så de plockar bort de döda kropparna. Okej, så ringer vi en tow truck på den här. Här är de, ja. De ska packa bort de döda kropparna. Och så ska det komma en... Så tar de kort här på liken, ja. Ska det komma en bärgningsbil också. Det är avspärrat här. Det är avspärrat här. Ingen trafik här. Kan ju lägga undan mobilen. Stanna bilen. Stanna bilen. Det är mordutredning här. Kommer bärgningsbilen? Där borta kommer bärgningsbilen, ja. Nej. Men för helvete, är du dum i huvudet? Okej, ut ur bilen. Ut ur bilen. Alltså jävla pajas. Hej. För helvete eller. Men. Nej, jag får dampa och jag lämnar där. Så där ja, där kom han, jag tog den ja. Jag skiter i det där. Ja, nu är det kaos. Det går inte att spela GTA alltså. Okej. Då har vi fått ett tips på den bilen som ligger framför mig här. Jag minns inte riktigt vad han gjorde för någonting. Oj! Jävlar. Någonting har jag gjort i alla fall. Han kör jättevingligt. Så vi stannar honom. En kontroll bara. Sådär. Vi får hoppas på att de inte går bort därifrån. Ta ner här. Nu snackar man här vänligt här då. Ser vi hallå? Frågan är hans ID. Kommer ta hans bilnycklar. Han ska Mark Rovland. Okej, då frågar vi dem inne på polisstationen. Mark Rovland, detta va? Frågar vi radion här, Markland, license valid, okej. Okay. Det ser bra ut. Kollar vi bilen. Sådär. Kollar vi registreringsskylten. Så bilen är okej. Okay. Okej, okay, men den bilen ser jättebra ut. Försöker det se jättebra ut. Ska vi bara ta ett alkoholtest på dig? Vi ska fråga dig först. Have you been drinking? Don't you have anything better, tror du? Okej, okay, vi tar ett alkoholtest på dig. Han har druckit, men det är inte över gränsen, så jag låter det gå. Du får gå med en varning. Jag ger dig en varning. Ska vi se här. Kör varning.
Gone you. Okej, det var hårt sagt, men okej. Jag är så jäkla dum. Jag måste ge tillbaka bilnycklarna. Jag är så jävla dum. Kom igen nu, här. Oj. Okej, jag kanske var värre där. Kör istället din jävla pajas. Okej, nu har vi drug runners. Oj. Så där går det när man inte tittar vart man kör. Då har vi drug runners på game. Ska vi ta dem. Oj, oj, vilken fin kör. Okej, då kommer vi stanna de här. Jävla fin bil. Här nu. Jag har synlighet att han ska stanna bilen. Jag är in. Nej, fan. Okej, han springer. Oj, fel knapp. Sådär. Local air unit. Sådär då, då har vi en... Fan vad röret är. Spring inte. Ta den. Aj. Vi måste ta föraren. Jag har massa poliskollegor som tar hand om dem där. Jag blev slagen i huvudet, men jag måste springa efter föraren. Yeah. Oj, hon ramla ner på marken. Ut på händerna. Sådär. Då ringer vi en patrull som kan ta dig. Sådär då, då kommer de här plocka upp dig. Ta dig till polisstationen för förhör. Kolla, jag är min tvillingbror. Sådär, följer med honom där. Sådär, bra. Då fortsätter vi upp här. Hallå, kollega. Ska se det. Oj, ännu en chase. Oh, jäklar! Ja, det är kaos. Vi ringer bärgaren på den här bilen snabbt. Ta ett tag. Där borta har vi bärgningsbilen. Men jag litar på att du sköter det där, så jag drar iväg. Jävlar, det är kaos. Varför är det så mycket kaos? Jag skiter i det alltså. Det får oss här. Jag ska även tillägga att det här moddet inte bara så jag kan köra lite FBI-grejer, lite terroristattacker och grejer också, men då måste jag vara FBI när jag utkläggs som en vanlig polis, helt enkelt. Så då kör vi på motorvägen här då. Kolla, nej, det här var inte motorvägen. Om vi kör den, vi kör lite olagligt här. Oj, oj, oj. Ska vi köra en trafikkontroll på den här bilen här. En lastbil, man vet aldrig vad som finns. Oj! Fan vad du ska smita för! Okej, B. Ta en local air unit så får en helikopter i...
Har vi en helikopter. Du är en olaglig utsväng, okej. Okay. Stanna bilen. Riktiga elpistolen. Ut ur bilen. Ut ur bilen, spring inte. Ner på marken. Ner på fucking marken. Nej, nej, nej. Inte så här. Då vi arresterar dig. Sådär, ja. Kan ni flyga iväg då? Då ringer vi en annan patrull. Så kör dig till fängelset. Sök igenom dig först. Så du inte har något dumt på dig. Nothing interest found. Okej. Okay. Här har vi vår polispatrull. Vad fan hände? Har vi vår polispatrull? Patrull, här. Du får följa med honom, min kollega här. Oj. Vad fan händer? Okej, okay, men jag lämnar dig då. Kan jag fortsätta här? Herr polis, gör bakåtvolt, hallå? Okej då, ska vi göra ett stopp på den här taxin här då? Oh, jävlar vad han tvärnitar! Fan, jag klickar på fel knapp hela tiden. Så där, då är det Ctrl Q. Så där då. Du kan ni fortsätta köra. Ska jag ta ett snack med den här föraren här. Hallå. Hello. Frågar han efter ID. Så där frågar vi om det här är där en Andrew Bennett född 83 solid. Okej, okay, det ser bra ut där. Ska vi kolla bilen här. Så registreringsskylten ser bra ut. Eller bilen ser bra ut. Så den försäkrad är bra. Target license plate. 6, 9, Mary, Sam, boy, 2, 8, 6. Okej, men det ser också bra ut. Ska ta ett alkoholtest på dig. Rutinkontroll bara. Enkel rutinkontroll. Oj, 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 du har druckit. Okej. Okay. Du har alltså druckit rätt. Vill du fråga dig om du går ur? Går ur. Och så ska jag sätta handfängsel på dig här. Som du har kört rattfull helt enkelt. Så där ska vi söka igenom honom. Så vi inte hittar något dumt på honom. Nothing of interest, okej. Okay. Men då ska vi ja, ringa mina kollegor så de kan köra dig till en fyllecell. Här är de. Sådär då. Då var det så bra. Då ska jag ringa en bärgningsbil på den här.
Har du gett her? Skru. Skal bergingsspillene komme, eller? Det vet man inte. Jag flyttar den här så länge. Här kommer bärgningsbilen. Oj, ja, okej. Okay. Ja, då... Ser jättebra ut. Har du gett här? Så där, ja, det där gick ju felfritt nästan ju. Ja.